Okej, tycker jag. Du är dörrvakt. Och kom ihåg, du ska hindra Cassandra från att komma in och se strippen. Har du förstått? När Cassandra kommer går Tyke in och tittar på strippen. Nej. Du ska se till så att hon inte kommer in. Vem? Cassandra. Vad är det med henne? Hon får inte komma in. Men då missar hon ju strippen. Hon ska inte se strippen. Okej, hon ska strippa lite själv här ute. Tyke. Försök att glöm det där med strippen. Blir det ingen stripp nu? Jo, men om det kommer någon som heter Cassandra, ja, så släpper du inte in henne, okej? Okej! Heter du Cassandra? Är du dum eller? Du är inte dum! Bra Tyg, du verkar ha fattat. Heter du Cassandra? Ljug inte! Bra. Gå. Vad är det? Tyke är ledsen för Tyke svek Lillsnorre. Nu har Lillsnorre ett nytt uppdrag till Tyke. Du ska vakta dörren till dasset. Tyke fattar. Lillsnorre vill sitta och sitta i fred. Okej. Okay. Nej. Lillsnorre måste springa iväg på ett uppdrag. Okej. Okay. Tyke fattar. Tyke ska inte svika Lillsnorre igen. Bra. Tyke, vad gör du? Tyke vakta Lillsnorre. Du skulle ju vakta dassdörren. Ja, men Lillsnorre skulle ju inte sitta. Nej, men... Kungen är här inne och får absolut inte störas. När han sitter. Men skit i det med att skita. Va? Tyke, om någon försöker gå in på dass så klubbar du ner honom. Ingen får komma in, okej? Okay? Okej, ja. Bra. Vad är det nu då? Tyke blev sitnödig och ville gå på dass, men det fick han ju inte. Okej. Tyke, det här är ju tant Anna. Ja, men Tyke skulle ju slå ner gamlingarna, men inte halvdagen. Nej, jo, men... Var är gubben? Tyke tänkte slänga honom i ån. Nej. Men Tyke orkar inte gå dit. Så Tyke kastar honom ut för ett stup. Nej, grabbar, nu tar vi och tittar på skatten. Va? Ja! Hur ser den ut? Är det ditt? Går det att äta? Var ända in i Odens rövhål är det för skit som ligger i kistan? Det där är den heliga Anskars genitalare liker. Hans förtorkade kön är det enda som finns kvar av honom. Det var ju det jag försökte säga. Det är ju bara värdefullt för oss kristna. Där är ett helgon! Frejas patte! Vi har offrat våra liv för att lägga vantarna på gammal torkad munkballe! Vi kan lika gärna kasta ut för ättestupan och sitta runka i Valhall! Om de nu önskar sig till vilket så värdefullt för de kristna, då kan vi lämna tillbaka den och få en jättestor lösensumma. Ja, men det är klart! Att jag tänkte på det tidigare! Jag är ett geni! Om vi kräver stålar för göken, då kommer vi bli rika! Var är ballen? Runa? Ja. Anna? Tyke? Gott! Nej. Vadå, Tyke var hungrig?